äntligen på plats i Kumla. Och som ni ser så har vi tjuvstartat lite grann. Och vi har fått upp några stycken sköna Kumla-kisar på scen. Och det här gänget, de ska tävla mot varann. Bakom det här skynket här så döljer det sig ett gäng färgglada bokstäver. Man behöver komma ihåg vilken bokstav det är och vilken färg den här bokstaven har. Och i vilken ordning den kommer. Ni har 15 sekunder på er från och med nu. Nu kan det ju vara så att du där hemma också är en vinnare om du råkar bo i Ljungbyhed, Svärtinge, Stockholm och Vännäs. Grattis! Och så, 15 sekunder har gått. Först ut är lag röd. Röd C. Det är rätt. Nästa bokstav. Blå B. Lysande! Gult X. Gult X, bra där! Gul R. Tyvärr fel. Det betyder ju att vi har ett vinnande lag, nämligen lag blå! Men hörni, det är ju så här, vi är ju faktiskt alla vinnare. Vi ger, tycker jag, båda lagen en applåd. Och här står det... 100 000. 100 000 kronor! Tackar. Vad ska du göra? Jag ska åka till Kuba och titta på gamla bilar. Är det sant? Ja, det ska jag. Jag säger varsågod Monica och dra. 100 000 kronor! Nej! Grattis! Åh! 100 000 kronor! Grattis! Tack! 300 000 kronor! Tack! 200 000 kronor! 400 000 kronor! Tack! Nästa vinnare är Patrik. Vart är Patrik? Han är i Småland. Tror du vi kan ringa Patrik? Ja. Holmer. Ja men hej Holmer, jag heter Putten Elsa, jag ringer från Postkodlotteriet. Du är ju en av våra vinnare. Ja, det låter ju trevligt. Jag står med din mamma. Hej mamma. Hej Patrik. Skakis. 100 000. Du har vunnit 200 000 kronor Patrik. Tack så mycket. Och det räcker inte en ny spis kanske. En ny spis? Ja, du kör på exklusiva spisar. Ja, ja. Ja, ja, ja. Mamma, är du beredd på en liten överraskning till? Jag? Ja. Ja. Patrik, är du beredd på en liten överraskning till? Ja, då. Och där står det 1 miljon! Jag får tacka och bocka och bugga. Och här hittar vi Karin. Ja. Hur är läget? Det känns bra. Vad är det som känns så bra då? Står jag och pratar med dig. Det känns bra. Ja, eller hur? 100 000 kronor! Jag fattar inte att det är sant. Betyder det mycket, 100 000? Ja, jättemycket. Gör det? Men herregud, vad är det som sitter här? Ja, vad är det som sitter där, ja? Vad var det för något? Jag kände inte vanligt. Var det kanske en liten bilnyckel? Och råkade det vara så att den här bilen är din? Karin! Du har ju då dessutom kammat hem en ny Volvo V60 D2 värd 328 000 kronor. Grattis! Och det där, gott folk, det var nämligen allt för idag. Men vi ses ju imorgon igen. Hej då!